Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Råumsmaskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer. Byggakustik, undertaksentreprenören. Ja, där är vi igång. Kim Nilsson direkt där med en liten pausfinter. Ja, han försöker att visa att han ska vara med och bestämma idag. Lyftning. Rastar fram där, men John Binder får tag i bollen. Titta Kolling. Lite trångt här i början, det är ingen som vill slappa till. Nej, det gäller ganska mycket. Jag tror första målet kommer att avgöra lite grann hur matchen kommer att se ut. Så att det är klart att båda är försiktiga här och vill växa in och komma in i matchen ordentligt. Så det är ganska sunt från båda lagarna, tycker jag. Marcus Johansson till Kim Nilsson. Ja, första kombinationen där. Ja, och det ser det går fort när bollen börjar rulla i första femman i Kalmarsund också. Precis som det gör i Karlstad. Nilsson Allansson söker Björkström. Felpassar Nilsson. Och då har Kolling. Felpassar Nilsson och mål av Kolling. Ja, det var ett lite slarvigt uppträdande från Kalmarsund där som ger Karlstad chansen. Ja, det är en riktig bjudning från backen. Jag såg inte vilken nummer det var på honom här, men han slår ju bollen mitt i mitten där Tom Kolling då fångar upp bollen, spelar fram brorsan Adam som avslutar kliniskt rätt upp i krysset. Så att det får man se som en bjudning. Så det får de inte hålla på Kalmarsund om de ska kunna vinna den här matchen. 6,5 minut alldeles strax av den här första perioden i detta SSL-kval. Oj, Simon Sjögren skott där som stolpar i vägen. Viberg, kommer skott. Bra räddning av Binder. Får ut vänsterhanden. Mycket bra räddning var detta, för han ser bollen väldigt sent där också i och med att det är täck framför. Jag tyckte det var bra gjort. Mycket bra. Skottet för Tom Kolling. Kamp på bollen där och där vänder det igen och det är Adam Kolling som håller. Ta hjälp av Tom Kolling. Mycket bra räddning av Binder igen som har börjat den här halvleken. Mycket med matchen, mycket bra. Ja, det är suverän start på den här första perioden från honom idag. Ja. Och det känns som att Kalmarsunds målvakt kommer behöva vara bra idag, för Karlstad ser väldigt energiskt och starka ut idag. Ja. Jokinen. Och går enkelt fram och skjuter i bortre hörnet och det är 1-1. Ja, där reducerar, eller kvitterar Kalmarsund till 1-1 och det såg inget farligt ut från början. Jokinen har bollen långt ner på egen planhalva, men får gå efter hela vägen och ja, sätter dit den. Jag tycker det är väldigt, väldigt tafatt försvarsarbete av Sebastian Lee. Han måste ju träcka ut Jokinen ut mot hörnet. Han får inte låta dem bara gå förbi och gå in och trampa in och hänga den där bortre. Väldigt, väldigt dåligt försvarsarbete, tycker jag. Nyander. Tar jag på Bäckstedt. Nilsson får någon meter på Björkström och den är farligt direkt. Ja, du ser vilken räckvidd han har. Vad lång han blir när han får bryta in där. Han håller på att hänga upp den i bort. Bra gjort av Niklas Lindhult i målet. Det syns ju att man kan inte slappa någon meter till honom där. Det går inte, det går inte. Han hugger ju direkt. Bollen Lee hittar Adam Kolling och det är lite besvärligt i försvarsspelet i Kalmarsund där. Vet inte riktigt vart de är. Men det vänder spelet och Kim Nilsson har bollen. Simon Nilsson som faktiskt får upp en fot och täcker det skottet. Så det var bara ett annorlunda sätt att täcka skott på. Det är lite slarvigt mellan varven härifrån Kalmarsund där som bjuder Karlstad på möjligheter i vändningar. Bra boll till Björkström som får stå alldeles för ensam där.
Kim Nilsson! Kim Nilsson hittar han Marcus Johansson! Ja, det var en lite längre boll där till Kim Nilsson som är iskall där och håller i och släpper bakom rygg lite, ja. Ja, det är bra gjort av Kim, men det man funderar på det är vart det är markeringen på Marcus Johansson ifrån Karlstad. Han får ju stå helt ensam mitt i slott igen. Och det är, visst, det är bra gjort av Kim att ta ner den bollen. Han har en lång räckvidd också, han kan lägga den bakom ryggen. Men som sagt, vart är markeringen på Marcus Johansson? Ja, det var ett räknefel där. Ja, det måste ha sprungit två på samma där. Det får inte ske eget försvar. Ja, ser vi igen. Nilsson bak till Berglund. Ser vi återigen, Karlstad sjunker oerhört långt ner. Oj, oj. Det är en avvaktande utvisning här också. Domaren har upp armen. Gonzales Palm som åker för en tackling eller bentackling, vad han vill ha det som. Mm. Ett väldigt bra boxplay från Karlstad här. Väldigt bra boxplay. Kalmarsund lånar inte bollen av dem här nu. Sista 35 sekunder har de inte stött i bollen, Kalmarsund, så det är ett riktigt bra boxplay. Ja. Det är Karlstad fulltaliga och Kalmarsund kom av sig lite där när de blev en man mer. De kom av sig på grund av att Karlstad spelade ett väldigt, väldigt bra boxplay och håller i bollen och spelade förnuftigt. Tycker spelet går alldeles för sakta. Bollen måste gå rulla mycket snabbare för att de ska kunna luckra upp försvaret. Men de fått riktigt fin kombination från Karlstad där, men Jan Binder är med på noterna. Här ser vi precis det jag säger. När bollen rullar det är då man hittar luckor. Men står man bara still och spelar. Just det, tappar bollen och det är möjligt till vändning. Men Simon Nilsson kliver fram med sin stora kropp där. Kim Nilsson. Missar den möjligheten. Fortfarande Simon Nilsson. Räddning Lindhult. Och retur där med Marcus Johansson. Det var det lite känslor framför mål också. Ja, men Mark, det är ju Marcus roll. Han ska vara där och vara med på returer, så att det måste man räkna med. Mm. Nilsson Allansson till Kolling. Ytterligare en kanonräddning utan Binder där på Tom Kollings skott. Ja, han är fruktansvärt bra i mål. Två minuter kvar i andra perioden, 1-2. Li, ta hjälp av Björkström skott. Nilsson en lång på Neander. Kommer Nilsson skott, där är retur! Som Kim Nilsson är på. Ja, bra gjort av Lindhult. Visar att man är giftig här i Kalmarsund också. Så är det, deras första femma kan ju rulla boll precis lika bra som Karlstads första femma kan, så det är inte något tal om det inte. Nilsson. Kommer det där eller? Jag tror det är en liten touch på någon. Ett väldigt psykologiskt mål att få 1-3 här, 18:54. Och det tar någon på vägen där också, det är en liten reflection eller en touch där som gör att inte Lindehult kan ta den här bollen. Nej, man hör ju att det är två klubbor som slår ihop och troligtvis så går den, ändrar han bollbanan. Men ett bra tryck i skottet. Björkström till Kolling och miss. Nej, bra spelat av Kevin Björkström till Adam Kolling, men han är där igen. Binder är där igen. Ännu en gång Jan Binder då. Jasper Kolling vinner boll. Men här ser vi Gonzales Palm. Jag ser vi att de vinner bollen högt upp när de... Oj, oj, oj. Kim Nilsson! Ja, det var Lindehult klarar det där. Ja, det är Adam Nilsson. Backstedt. Söker Marcus Johansson som hittar Kim Nilsson. Långa drag ner. Mycket plats där och där. Filar han in den. Det är ett riktigt snyggt innebandymål. Ja, 1-4 där efter 9:30 in i tredje perioden och ett riktigt snyggt mål av Kim Nilsson. Kyligt och väntar in där och lyfter upp en enkel backhand. Det var klass. Ja, det var klass. Han trodde att nästan domaren skulle blåsa av för frislag på slag på klubban innan. Nej, men han har en balans och han behåller bollen under kontroll och håller i den och lägger upp en backhand i första krysset. Mm.
Hela båset står i Kalmarsund. Ja, de ger varann energi. De hejar på varann givetvis här för att man ska hålla igång. Skott är det från distans och det är Nyberg. Ja, det kan man väl säga är Binders första misstag i matchen. Han släpper den där mellan benen ganska billigt, men han kan ju inte hålla tätt hela tiden han heller. Ja, men där ser man det spelet. Karlstad, mycket boll, inte fått igenom chanser. En liten slumpchans här och ett slumpskott och så här mål. Adam Kolling. Skott Nilsson Allansson och hård kant framför mål. Öser verkligen på, men Binder står i vägen återigen och det är en kontring. Kim Nilsson! Bra gjort av Lindehult, jättebra. De här lägena måste Karlstad bjuda på nu. De måste köra offensivt. De nu måste ligga på. Här. Ja, det, nu är det lite roligt innebandy faktiskt. Lee på frislaget med sig. Åker vi igen och då är det Björkström. Andersson. Adam Nilsson. Hittberg. Vänder igen. Snabbe Björkström. I masken på Binder. Lee. Som Kolling. Bryter Wiberg. Kamp om den. Hoppar behålla den. Vänder det igen. Och det är Kim Nilsson. Oerhört skickligt! Där kommer den där tvåan. Johansson, och där har vi nog en tvåa på Karlstad. Ja, men det är inte så mycket att säga om heller faktiskt. Att... Adam Nilsson har hjälpt Nyander. Söker pass i mitten på Marcus Johansson som hela tiden finns parkerad i slottet. Han är beredd att hugga. Och där kommer skottet från Adam Nilsson. 13-13 in i tredje perioden. Och det är 2-5. Där orkar inte Karlstad stå emot längre. Nej, det är ett bra maskerat skott som sitter i precis rätt höjd och så nära stolpen också, så att det är otagbart för Niklas Lindehulter. Björkström. Sjögren. Där kommer skottet, Kolling. Och retur till Gonzales Palmen. Återigen Binder bra. De får ju några bra lägen, men de sätter ju inte dit bollen. Det är sådana där lägen måste man sätta om man ska vinna en sån här match. Sjögren. Nilsson Allansson. Adam Kolling, Nilsson Allansson. Skott mot öppet mål därifrån. Bittar med bollen går utanför. Björkström. Hur kommer Björkström? Ja, det är Anton Nilsson i vägen denna gången. Ja. Lång boll där. Utanför. Det var oerhört nära att Johan Wittberg, lagkaptenen, fick slå spiken i kistan. Det såg faktiskt ut som den skulle gå in. Han måste ha studsat snett den sista studsen. Han såg ut som han går klockan till mål. Nilsson Allansson. Får ett frislag. Ja, tiden rinner ifrån Karlstad här tyvärr. Björkström. Ja. Och Kalmarsund boll. Jag tror att säga att den här matchen vinner Kalmarsund. Björkström. Adam Kolling. Björkström missar den bollen. Tar den igen. Hitta Tom Kolling. Skott. Kommer närmare och närmare slutsignalen här och en seger. Kalmarsund, där ska vi väl nästan säga nu att klart sammanfatta matchen. Nej, jag tycker att Karlstad börjar matchen klart bättre än vad Kalmarsund gör och får tyvärr inte hål på Jan Binder, utan sen får Kalmarsund en jätteenergi i början på andra perioden och får ett psykologiskt mål i slutet av andra 18:54 till 3-1, vilket jag tror avgör matchen. Och den stora matchvinnaren måste vi ändå säga att Jan Binder är målvakten. Absolut. Absolut. Där är det ett mål till och där är det slut. Jan Binders har det. Någon mer du vill lyfta fram i
Kalmarsund. Nej, sen tycker jag kollektivet, de går på, använder sin tredje formation och lastar av emellanåt, vilket gör att både första och andra femman får mer kraft och orkar köra hela matchen ut. Så att, det finns ingen person i övrigt för en Jan Binder, tycker jag, som ska se som matchhjälte. Glimt Sport presenteras i samarbete med KMTI, maxat med energi. Roums Maskin, vi tar hand om era fastigheter. Elektra Lindblad, pumpar och elmotorer. Byggakustik, undertaksentreprenören.